Hej allihopa, mitt namn är Hassan, jag bor I Stockholm och medlem av swedencornet. Jag har jobbat inom IT-sektoren I många år, speciellt inom IT-serviceleverans och kundtjänst. Jag älskar att lösa komplexa problem och därför oftast jag involverad med att försöka hitta lösning till någon problem och hårdvara felsökning. Jag har en master från Stockholm universitet inom data- och systemvetenskap. Samt en master från KTH inom projektledning. Jag stöder decentraliserade styrningsmodellen eftersom det ger bemyndigande till vanliga människor I ett globalt samhälle. Jag stöder också öppenhet, ansvarighet och rättvisa ekonomiska modeller där alla kan få lika möjligheter. Jag tror att blockchain kan göra det möjligt och därför har jag bestämt mig att vara en del av swedencornet. Swedencornet vill bidra till att bygga ett globalt samhälle där alla har lika möjligheter. Swedencornet är en nyckelaktör I EOS och Telos ekosystem. Vi tror att vi har potentiella förmågor att förändra de globala ekonomiska modeller och sociala systemen. För detta är ni alla välkomna att stötta oss och vara med oss. Vi alla tillsammans kan göra den här världen en bättre plats. Tack för er tid och hoppas vi ses I nästa video.